Den här presentationen ger en grundläggande bakgrund till begreppet demokrati och den första delen i samhällskunskapskurserna. Och det gäller både kursen samhällskunskap 01B, alltså 100-poängskursen, och samhällskunskapskursen 1A1, den första 50-poängskursen. Begreppet demokrati kommer ifrån grekiskan och betyder ordagrant folkstyre, demos, kratos, med ursäkt för mitt grekiska uttal, och har en väldigt lång bakgrund egentligen, en väldigt lång historia. Grekland som vi känner det fanns ju inte på den tiden, det är 300-400-talet före vår tideräkning, och det var stadsstaten Aten som man hade, där vi idag kallar för demokrati. Och det innebär att man samlades, diskuterade politiska frågor, ekonomiska frågor, men även domstolsfrågor, och så räckte man upp handen för att rösta. Och det förslag som fick flest röster vann. Och så blev det på det sättet. Alla fick vara med och tala. Alla fick hålla ett anförande. Och sen så när man hade pratat färdigt så höll man en omröstning. Vi kanske inte skulle kalla det för en demokrati idag. För det första så uteslöt man ju 50% av befolkningen genom att det bara var män som fick rösta. Dessutom så var man tvungen att vara medborgare i staten Aten. Så att kom man från Sparta så fick man inte vara med. Och det viktigaste var ju att man fick ju inte vara slav. Hela Grekland på den tiden var en slavekonomi. Och det ligger ju långt bortom det vi skulle kalla för en demokrati idag. Men för alla fria män äldre än 21 år som bodde och var medborgare i staten så var det kanske vad vi skulle kalla för en demokrati idag. Det här försvann successivt, inte minst i samband med krig och annat elände. Och sen var det först på upplysningstiden på 1700-talet som idén om demokrati började plockas upp igen. I Sverige så finns det några hållpunkter vad vi brukar kalla för en demokrati. Vi fick en hyfsat modern riksdag 1866, så kallade tvåkammarriksdagen, som vi hade kvar till början av 1970-talet. Det vill säga, precis som i USA, Storbritannien, Frankrike och många andra länder, så hade vi två kammare i en riksdag. En kammare där det så kallade folket var representerat. Det handlade ju inte om allt folk på den tiden. Och en kammare där länen eller regionerna, som man säger idag, landstingen, var representerade. Alla män fick rösträtt i Sverige, alla vuxna män, 24 år äldre, fick rösträtt 1909. Och 1921 kan man ju säga att vi fick en modern demokrati, då kvinnor fick rösträtt också för första gången. Och vad som är viktigt i samband med att kvinnor får rösta är att då får också kvinnor bli valda till den församling man får rösta till. Får man rösta kan man också bli vald. Så det innebar att 1921 så fick vi de första kvinnorna i riksdagen också. Sen finns det fler hållpunkter eller landmärken i demokratins utveckling i Sverige. 1945 fick även arbetslösa och socialbidragstagare rösträtt. 1975 sänker man rösträtten till 18 år.
1976 får utländska medborgare, alltså medborgare som har bott mer än 3 år i Sverige, rösta i kommun- och landstingsval. Och landsting är alltså det som är region idag. Och 1989, och det här är ju alltså inte speciellt länge sedan, 35 år sedan, lite knappt, så försvinner begreppet omyndig. Fram till 1989 kunde man omyndig förklara någon, vilket innebär att man förlorade sina rättigheter som man hade som myndig. Och till exempel så hade man ingen rösträtt, men det försvann 1989. Men det absolut viktigaste årtalet i den här listan är ju 1921, när kvinnor fick rösta. Först då kan vi ju säga att vi fick demokrati på riktigt. Nästa presentation kommer att handla om det vi kallar för demokratisk checklista. Det vill säga, vad krävs för att man ska kunna kalla ett land, en stat, för en demokrati. Men härmed slutar denna presentation.